sol och jag har shorts på mig. Och vita ben. Naturligtvis. Man har inte varit och solat så mycket än, så att det blir ju så då. Det blir det vita ben, det är ju helt klart. Vet du vad som händer idag? De här grejerna. De två. Den och den försvinner härifrån. Det kommer några från något företag som heter KCH eller KHC någonting, som jag har lämnat in två andra cyklar för reparation. Så de kommer hit och lämnar de cyklarna. Och så ska de få med sig de här cyklarna gratis, så att vi blir av med dem. Och sen så lagar de upp cyklarna och säljer dem. Det är någon business de har i Kungsbacka som vi har köpt cyklar innan. För vi har kommit underfund med det att laga de här två cyklarna kostar 1400 spänn. Men att köpa en begagnad cykel som fungerar kostar bara 400. Så frugan köpte en häromdagen här. I helgen så den för 400 spänn som fungerar. Och Majas cykel kostade 900 lågar. Här du kan köpa två sådana cyklar för de pengarna. Vi ser om de är på väg här. Jag vet inte riktigt när de skulle komma. Vid 1:30 hörde jag någonting. Om ni undrar vad jag gör hemma idag, så jobbar jag halvdag. Så att säga. Det var det jag pratade om förra vloggen. Att jag tyckte det var orättvist att jag skulle få jobba. Jag hade jobbat för lite tid på en 3-månadersperiod, så då fick jag hoppa in och jobba några timmar idag för att fylla ut den här tiden. Och då sa jag, du har 21 timmar för lite tid. Hur är det ens möjligt att ha 21 timmar för lite tid? Hur är det ens möjligt när man jobbar enligt schemat? Nej, jag fattar inte det alls. Jag förstår ingenting alls. Det verkar helt konstigt. 21 timmar, det är ju en halv arbetsvecka som jag har jobbat för lite på en 3-månadersperiod. Nej, det kan inte vara möjligt. Ja, inga räkningar. Det är bra det. Åh, härligt sol. Ser ni? Blå himmel, titta. Blå himmel. Det har vi inte sett på jättelänge. Väldigt länge skulle jag vilja säga. Vad länge sedan jag såg blå himmel. Helt underbart. Fantastiskt. Kan inte bli bättre. Jo, det kan bli bättre. Det kan vara 25 grader också. Men ändå i solen, t-shirt och shorts för första gången det här året. Fantastiskt. Ja, ska vi se vad som mer händer den här dagen. Förhoppningsvis något kul. Det märker vi snart. Häng med. Det framgår inte riktigt när den här skulle komma och hämta cyklarna, för han har fortfarande varit här. Så jag vet inte. Klockan är ju 3:30. Hör ni fåglarna? Härligt. Ja. Nej, de sa ju aldrig när de skulle komma, den här gubben. Jag vet inte. Det är nog dags för en X-gamer, tror jag. Se vad vi kan hitta på något här. Vi har Power Crush. Eller så tar vi Grape Flavor, den är godast. Faktiskt. Ja, det är lite skit på bordet här, ursäkta mig.
Och nej, jag är inte sponsrad av X-Gamer på något sätt. Jag har druckit dem här sedan långt innan de var på TikTok. Kaka. Det är väl det att jag har kvar sådana här sedan långt innan. Man liksom, jag hade massa sådana här smaker. Och så är det en kompis på jobbet. Han dricker dem här hela tiden. Så jag tröttnade på dem. Så att jag sålde han dem oöppnade. Sen har jag dem öppnade kvar bara. Så att det är de. Så det är en skvätt kvar i varje. Den äckligaste var nog där med lakrits och hallon. Nej, inte min smak. Men den här är god. Druvor. Nej, jag har gjort någonting som frugan inte gillar här. Jag körde diskmaskinen. Uff! Just det. Jag har kört den här. De blir säkert inte rena, men... Och sen har jag kört kastruller, det gillar hon inte heller. Jag tycker det är lättare. För då slipper jag stå och diska dem för hand. Det kan man bara göra när Tony är hemma, så säg ingenting till henne. Det är bra när hon kommer hämta den här cykeln nu, för snart ska hon komma hem och backa in elbilen där så vi kan ladda den så jag kan ha den till jobbet klockan 4 hemma och bitti. Omänskliga veckan som jag har den här veckan. Man börjar klockan 4 på morgonen. Eller jag börjar 4:30 egentligen. Jag börjar 4:15 innan men har ändrat det till 4:30 och... Då blir det lite konstigt här. Det är inte konstigt att jag får för lite timmar om man flyttar från 4:15 till 4:30 istället. Vilket jag hade varit tacksam om man hade flyttat ifrån 4:15 till 7:30. Det var ganska lagom att 7:30 idag faktiskt. Det är perfekt. Och även från 7:00. Jag vill inte gå upp mitt i natten. Jag får kolla på och hitta var de är någonstans så jag vet om jag ska gå ut och flytta de här cyklarna eller inte. Ja, jag får flytta cyklarna. Eftersom de är värre backar på väg hem så de kan backa in. Nu ska vi se till att jag inte vill få med min sons cykel. Jag ska lunda den lite här. För den ska han ju ha imorgon. Jag får ställa undan den här cykeln för den är punktering på. Det är otroligt vad många cyklar vi har alltså. Helt fantastiskt. Under årens lopp har det blivit några stycken tror jag. Den här cykeln är ju en kresel. Den köpte ju frugan till sig. Nu ska vi se här då. Vi ska reda ut här nu. Och vi är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 cyklar har vi här. Vi har 13 cyklar. Kan ni fatta det? Hur många är vi i familjen totalt från början? 9. Vi är 9 i familjen och vi har 13 cyklar. Det går inte ihop. Sen när han har varit här så, som jag sa innan, att den här röda, vilket är en kresant, och den ska bort. Den här cykeln, den köpte jag när vi bodde i Kungsbacka, när jag fortfarande cyklade. Jag cyklade i skogen med den till och med. Men så vi har 7 cyklar ska bort. Ja, det stämmer. Då har vi 5 cyklar kvar och så kommer han med 2. Så har vi fortfarande 7 cyklar. Och jag cyklar aldrig. Fast nu när jag har blivit smalare kanske jag köper en cykel igen. Jag vet inte. Jag hoppas bara han kommer snart så är det bra med det. Ja, bra om han kommer nu faktiskt. Men, ja. Det är bra frugan kommer hem så kan han sköta det.
Ja, den hämtningen gick ju jättebra. Klockan är över 7 på kvällen och han har fortfarande varit här. Så antagligen fick de förhinder på något sätt. Eller något. Man kan ju höra av sig då faktiskt om man får förhinder så att man inte... Vi sitter här och väntar på dem. Nu har jag ändå suttit här och får röven hela dagen så spelar väl ingen större roll så sätt. Jag hoppas ni tycker det är roligt med en short varje dag klockan 9. Jag försöker att få ihop någonting varenda dag som är lite, ibland är det inte så spännande. Men, eller ja, spännande, det är ju en minut. Hur spännande kan det bli på en minut egentligen? Jag hoppas att ni tycker det är trevligt att få en liten short varje dag. Det går ju snabbt att titta på den i alla fall. Jaha, kom tåget. Jag vet inte vad jag har sagt här innan, men jag och frugan har ju... Vi är lite sådär att vi vill hitta på någonting. För att vi har ju inte firat våran 25-åriga bröllopsdag. Vi har inte firat något nämnvärt att vi båda fyllde 50 för 3 år sedan. Jag kanske sa det här, jag kanske sagt det här innan, men okej. Så vad tycker ni vi ska göra? Det är det vi står och funderar på, vad vi ska hitta på. Ni vet ju vad jag vill göra. Jag vill åka utomlands. Åka till USA finns fortfarande i pipelinen, men det vet man inte när det händer. Det kan ju ta flera år dess. Vi har också talat om att flytta till USA, men det har vi inte kommit till än. Kolla. Börjar burksäcken bli mogen för pantning. Ja. Men vad jag hade velat göra, det hade velat... Det är någon som grillar. Jo, jag hade velat... Jag hade velat starta ett nytt kapitel i mitt liv faktiskt. Flytta härifrån på något sätt, eller inte jag ensam då, men sälja det här huset och flytta härifrån. Men det är väl snart dags att göra det kanske. Nej, det vill jag vara kvar. Men, det är nya arbetsdag imorgon. Jag ska upp klockan 3 som vanligt. Eller vänta nu, jag börjar en kvart senare imorgon. Jag kan gå upp 2:15. Gött! Härligt! Så... Om ni vill så syns vi imorgon klockan 9 för den shortsen som ligger den dagen som ni tittar på. Och jag vill passa på också att säga grattis till Klara som faktiskt fyller år idag. När jag spelar in där, var väl märkt om det. Och idag är det måndag som fyller år idag. Så nu är min dotter 1 år äldre och jag har inte sett henne så mycket. Men kanske till sommar. Ha en underbar... morgon eller dag eller vad ni nu befinner er. Och hoppas att ni får en underbar framtid. Vi syns i nästa vlogg. Ha det fruktansvärt bra som ni kan ha det. Varje sekund är en chans att ändra allt som vanligt. Och naturligtvis, kinning, badring. Hej då!